universum helt enkelt oändligt. Det finns fler galaxer i universum än det finns sandkorn på jorden. Universum är fullt av ingenting, med en liten, liten smula av någonting. Någonstans där i oändligheten finns en galax. Låt oss helt enkelt kalla den Vintergatan. Sett med våra ögon är den praktiskt taget oändlig den med. I utkanten av Vintergatan finns ett solsystem med en liten till större delen vattentäckt planet. Detta klot är av så stor obetydelse att det skulle märkas mer om man fick en skavande heliumatom innanför tröjan. En atom är liksom universum till bredden fylld av ingenting. Faktiskt proppfull av ingenting. Och mitt i ingentinget och cirkulerande runt mitten finns en smula av någonting. Men detta är så obetydligt litet att man kan i princip helt bortse från det. Samtidigt är det allt. Precis allt, faktiskt. Molly har ännu inte insett hur verkligheten egentligen fungerar. Trots alltings skrämmande oändlighet kan minsta sak få oändliga konsekvenser på lång sikt. Hur håller ni reda på allting? Det är en djungel av kläder där ute. Varför står vi i den här djungeln? Kiki, hur gick det med den där killen? Han med handen? Jo, det gick jättebra. Jag ska på middag med hans föräldrar ikväll. Du vet den där klänningen som jag köpte? Ja. Ja, jag tänkte ha det, men nu vet jag inte om den passar riktigt. Vadå? Jag kanske tar något som är lite mer enkelt på något sätt. Mm. Något som är mindre formellt. Okej. Okay. För hans föräldrar, de är sådär gråblå. Trist. Men jag har knappt träffat honom. Vad är han för stil egentligen? Ja, han är ganska trist faktiskt. Men det lär ju snart ända på. Gud, det får du ta och göra, annars blir det ju pinsamt. Eller hur? Det känns bara så meningslöst. Som att ingen skulle märka om jag försvann. Det är väl klart att du betyder något. Är det? Mm. Titta bara på marsvina. Vad händer när du är här? Ja. Jo då, de blir så glada och livliga och springer omkring. Eller så blir de bara nervösa och det är därför de springer omkring. Nej. När de blir rädda så gömmer de sig på höger i törn i buren. Molly, marsvinens bästa vän. Ja. Jag antar att det räknas som något. Såklart att det räknas. Men vet du, vi syns senare. Ja, det gör vi. Mm. Okej. Okay. Hej Mare. Hej. Hej min sköna. Hej. Skulle jag kunna få besvära om 5 minuter av din tid? Visst, jag har inte speciellt bråttom. Så här att jag är hemlös.
Och jag undrar om du har en slant jag kan få. Ja, så jag kan sova inomhus i natt. Både smutsig och kall. Ett litet bidrag vore uppskattat. Här. Ta den. Den är till dig. Tack. Hej, moster. Sån dag igen. Hej, vännen. Hejsan, god dag. Hur står det till? Då var bara så... Jag vet inte. Alla är bara så... Sätt en stund så sätter jag på te. Kvinnor söker män. Män söker kvinnor. Män söker män. Katt söker hund. Vän sökas för djupa och förtroliga samtal om livet. Sökan efter svar på en okänd fråga, gärna över vin eller te. Vänskap eftersökas. För allvarsamma, hysteriska, filosoferande, sjuka, roliga samtal. Kanske ett varmt bad sökande efter svar på en okänd fråga. För att tillsammans göra världen osäker, leva och kräva att bli sedd och hörd, slåss för att hitta sanningen. Något som helst jävla svar bara. Molly, vill du ha honung i ditt te? Ja, tack. Bara som att ingen har någon koll. Jag blir bara så trött på alltihopa. Det känns bara som att man springer på utan att veta varför. Det känns som det är fel på människorna. Allt bara handlar om pengar. Om att tjäna pengar, spendera pengar. Alla är helt insnöade på någon grej. Man bara måste ha det nyaste, snyggaste, det bästa. Bara för att någon har sagt att man måste ha det. Som att de inte kan tänka själva. Pengar hit, pengar dit, pengar, pengar, pengar. Men... Allt är jävla pengar. Det kanske är så som du upplever det. Som jag upplever det? Tror jag sitter och hittar på det här? Nej, det tror jag absolut inte att du gör. Jag tror du säger precis som du känner det. Men egentligen... Trivs du på ditt jobb? Nej. Gillar du dina arbetskamrater? Nej, inte alls. Men, varför jobbar du? För att jag måste få... pengar. Så kanske. Eftersom du jobbar bara för att få pengar så tror du att alla gör likadant. Jobbar bara för att få pengar. Jag hatar det. Jag vet. Vill du ha mer te? Skitunge. Tack. Molly verkar så sorgsen. Varsågod. Ja, hon har det inte så lätt alltid. Hon känner ofta att det är något hon saknar. Vad är det som fattas? Hennes föräldrar dog när hon var liten, så var en matmamma tog hand om henne. Har hon bott här, i butiken? I en bur? Jag tror hon bodde någon annanstans.
Jag önskar jag hade ett jobb som du istället. Kunde vara med djuren och... Djuren lyssnar alltid. Men det gör du också. Jag kanske är ett djur. Jag älskar dig i alla fall. Då går jag en stund. Visst, jag håller ställningarna. Okej, hejdå. Hej. Jo, ni är söta. Det är ni faktiskt. Ni ser ganska glada ut. Vi gillar dig, för att du tänker som oss. När du blir lite orolig så kryper du in i ett hörn. Och vill att någon ska hålla om dig och säga att allt kommer att bli bra. Blir det där då? Ja, vi får mat! Mat? Mat! Vill ni ha mat nu? Ja, blir inte du glad av mat? Jo, jag brukar dricka te. Och så mår jag bra av choklad. Okej. Här satt det här. Och du då, Gojan? Vad säger du? Djurens värld och människornas värld är helt annorlunda. Förutsättningarna och problemen är olika. Vi upplever inte samma saker och kan därför inte ge råd. Lätt för dig att säga. Hörrni, ni är inte kloka. Hej, fisken. Jag började ana det. Hej, vad heter du? Amanda. Hej Amanda. Vet du att det är jättejobbigt att ha en hundvalp? De är jättesöta och gulliga. Men oj, oj, oj. Det vet jag väl. Men jag kan göra allt själv. Gå ut med honom och klappa honom och ge honom mat. Allt. Okej. Ursäkta. Är ni intresserad av valpen? Ja, det är så att min lilla flicka fyller år. Och då får hon önska vad hon vill. Det är så att för några månader sedan så skilde sig hennes mamma och jag. Hon har varit lite ledsen. Hon vill så hemskt gärna ha en valp. Så hon ska få en valp istället för sin mamma. Men ni förstår. Ja, det är inte så lätt. Men jag tror inte att en hundvalp är riktigt rätt. Om jag får lov att säga det. Speciellt den här valpen är något fel. Han ser så söt och gullig ut. Men du förstår, han är inte riktigt som han ska vara. Ser du att han reglar? Vi tror att han har fått en släng av rabies. För han har haft så väldigt humörsvängningar på senaste tiden. Så att vi har faktiskt övervägt att, ja. Och så är han halt. Det är något fel på vänster framtass. Det var från att han attackerade ett av marsvinen som vi hade förut. Och vi har varit hos veterinären men han kan inte hjälpa honom. Du förstår, det hände någonting innan han kom hit. Vi vet inte riktigt vad det var men det ser verkligen inte speciellt ljust ut för honom när han blir äldre.
Och så har han en jättedålig stämtavla. Han har kanske 10 hundraser i sig. Och inte ens de var renrasiga. Ursäkta mig. Amanda. Valpen är inte frisk. Men pappa, han är perfekt. Han är den jag vill ha. Men flickan som jobbar i affären säger att valpen inte är frisk. Jag vill ju att du ska ha en frisk valp som du får ha i många år. Men pappa, jag vet att det inte är något fel på honom. Kolla. Men älskling, det finns massor av valpar som vill ha någonstans att bo. Kom. Jag vet. Det var jättehemskt att säga så om dig. Förlåt. Jag menar verkligen inte att såra dig. Bye.
fladen och dogger. Först sydväst 5-8 meter i sekunden och måttlig eller god sikt. Imorgon syd 10-13 och regn med måttlig eller dålig sikt. Först syd 5-8 och regn eller skurar med måttlig sikt. Senare ikväll sydväst och tillfälligt god sikt. Fram på fredagen syd långsamt ökande till cirka 10 och under kvällen regn med måttlig sikt. Först sydost 10 och regn med måttlig eller dålig sikt. Nattlig väst 5 och god sikt. Fram på fredagen syd långsamt ökande till your ears, close your ears, and make my song to your song. Varsågod. Tack så mycket. Hejdå. Mm. Becka! Har du sett tidningarna? Besvär om 5 minuter av din tid. Visst, jag har inte bråttom, jag ska bara hem. Det är så att jag är hemlös och undrar om du har en slant att ge till mig. Ja, så jag kan sova inomhus i natt. Ett litet bidrag vore uppskattat. Absolut. Här. Du är allt för generös. Det kommer att hända bra saker för dig här i livet. Jag önskar dig all glädje och kärlek. Tack. Tack, min sköna.
Blomsterbutiken Becka. Hej, Molly. Jag har fått feber, jag kan inte komma idag. Jaha, vad trist. Vi hörs. Hej då. Tjena brorsan, det är Molly. Du, kan du gå ner och köpa lite saker till mig? Jag har blivit sjuk. Jag orkar inte gå ner. Ja, vad ska du ha då? Va? Okej. Okay. Ja, jag ska se om jag hinner. Är det okej då? Ja, det är lugnt. Jag ringer innan. Okej, okay, tja. Tjena! Hej! Hur är läget? Länge sedan vi sågs? Jo, det är helt okej. Det är bara... Du vet. Här! Tack. Mjölk och äpplen. Skulle du ha det? Jag är ledsen, jag glömde det. Men du, jag måste sticka. Du vet hur det är. Ska du inte ens komma in? Nej, alltså jag måste iväg. Vi kan ta en annan gång. Du är alltid så himla nere när vi träffas. Världen är inte så himla trist som du verkar tro att den är. Du är aldrig nöjd. Alltid är något du ska klaga på. Kolla på mig, jag är nöjd. Du tänker för mycket. Men alltså... Skitsamma, du fattar ändå inte. Nej, jag fattar inte. Ha det, jag ringer. Han fattar inte. Han är nöjd. Han har det han vill. Han gör det han vill. Han verkar veta vad han vill få ut av livet. Tänker aldrig att han skulle kunna vara någon annan. Göra något annat. Om man faktiskt kan vara missnöjd.
som besviken. Fast man inte kan förklara varför. Och på vad. Men jag är inte som han. Jag vill något mer. Jag vill känna någonting mer. Jag vill förstå. Jag vill bli förstådd. Ska det vara så jävla svårt? Det kanske är brorsan som kommer tillbaka för att be om ursäkt. Ja, visst. Eller så kanske det är Jehovas vittnen som kommer för att prata om Gud och livsavgörande beslut. Eller också kanske det är en flicka som säljer majblommor. Hej. Hej. Brev. Ja, det är till dig. Personligt levererat av mig. Ja, här. Varsågod. Va? Ja, ta det. Det är ditt. Ja, jag delar ut post. Det är helt gratis. Och det är till dig. Men vem är du och vad är det här? Ja, men du är väl Molly, eller hur? Jo, det är jag. Det är min adress. Vem är med dig ifrån? Jag delar bara ut post som har lagts i min brevlåda. Vem är ifrån? Det är ingen aning. Men till dig är det. Och nu tycker jag att du ska öppna det. Men jag förstår inte. Jag har en egen postservice. Och så har jag en egen postlåda. Och så om någon lägger ett brev i min postlåda så kör jag bara ut det till adressaten på kuvertet. Och den här gången var det till dig. Men varför då? Därför. Just det. Ja, men kom igen, öppna dig då. Nej. Jag öppnar sen. Men tack så mycket. Varsågod. Vem kan du vara ifrån? Fånga röda rosor, tack. Ja, oh, han har gjort bort dig. Va? Tack så mycket. Hoppas att det funkar. Molly! Hallå där! Vad gör du där uppe? Kom ner därifrån! Vad är det frågan om? Det var de självaste.
Jag och min fru, vi planterade det här trädet när vi var i din ålder. Dagen efter vi hade gift oss. De är jättegoda. De är alldeles saftiga och syrliga. Så de är så svala här i skogen av trädet. Det är bästa sorten i hela stan. Det är kanske för att de är planterade med kärlek. Men djuren äter av äpplena. Och så överlever de. Och så för han fröna vidare så det blir nya träd. Det växer upp nya träd. Men om vi äter upp alla äpplena, då kanske djuren svälter. Och så blir det inga nya träd. Kanske. Men du, visste du att tyngden av ett enda äpple kan vara det som avgör ifall en gren bryts av vikten en blåsig dag? Och platsen där den grenen satt på, den kommer att drabbas av röta. Och inom ett par år, då är trädet dött. Kommer aldrig mer någonsin att bära frukt. Då får varken vi eller djuren något att äta. Bara ett enda äpple. Vad är jössenan? Vad gör ni där? Han är så jäkla idiot, alltså. Du fattar inte. Den här stunden underbar, nästan. Det är så jäkla typiskt. Jag kanske inte tyckte om att du försökte främja honom. Så jäkla typiskt killar. Det handlar inte bara om det. Jag har inte ens jobbakompisar som jag trivs med. Ja, men du måste ju rycka upp det. Ta dig kragen. Hitta på något. Ja, kan du säga. Du som inte gör någonting. Du håller på med det cykeljobbet hur länge som helst. Ja, men det handlar ju inte om det. Du går ju bara runt och är olycklig hela tiden. Ja, men varför är jag olycklig? För att ingenting fungerar. För att jag inte har någonting som fungerar i mitt liv. Men kan du inte bara skita alltihop då? Hitta på något. Men vad skulle jag kunna hitta på? Jag kan ju inte åka härifrån direkt.
Ja, men tror du att bara för att du tar ett enda livsavgörande beslut så skulle hela din värld rasa, eller vadå? Universums kollaps? Ja, kanske det. Ja, syran. Nej, vi får höra senare. Jag måste jobba nu. Ja, okej. Hej. Tja. Är det inte dags att öppna brevet nu? Men jag känner igen handstilen. Det är någonting som är så bekant med den. Ja, men det kanske är någon som känner dig jättebra som har skrivit det här brevet. Men du ska inte öppna. Men det kommer ju så långt bort ifrån. Ja, men du kanske är fjärran från dig själv. Va? Ja. Men har du åkt med dig hela vägen ensam? Det är det jag gör. Jag åker med brev. Men genom flera länder? Nej, ibland så, om det ska väldigt långt, då brukar jag åka till en tågstation eller en flygplats. Och så får jag leta reda på någon som vill ta med sig det. Och ja, göra leveransen åt mig. Brukar du hitta någon som vill det? Ja, det finns alltid någon. Fast det tråkiga är att om jag inte gör leveransen själv, då får inte jag se när de öppnar brevet. Det är det bästa. Jag är jättenyfiken. Kan du ta öppna brevet? Jag är jättenyfiken. Men varför vill de lämna brevet? För att de vill göra någon glad. Det kanske är ett brev från någon som man inte har träffat på jättelänge. Och så får man höra, de kanske inte ens vet att de lever. Och då får de här brevet och då blir de jätteglada. Och det är ju det som är, det är mitt kall. Och det är jättebra för alla och de blir glada. Blir alla glada, hela världen ler. Men finns det människor som bryr sig om det, som vill veta? Det finns människor som är sådär. Så levande? Ja, just det. Sådär levande. Men varför träffar man dem aldrig? Du får gå ut. Det hela världen är full. Titta där och där och där och där överallt. Har du prov på det? Ska du inte öppna det? Nej, jag ska nu göra det själv. Ja, men kom igen. Jag vill veta. Det verkar vara någonting. Det känns bara som att det är för viktigt. Det känns som att det måste vara ett speciellt tillfälle. Som att jag måste vara där. Jag vet inte om jag törs ta det steget. Thank you.
Hej min sköna. Får jag besvära dig om 5 minuter av din tid? Absolut. Jo, jag är hemlös och jag undrar om du har en slant jag kan få av dig. Ja, så jag kan sova inomhus innan. Men det har jag ingen. Men jag har ett äpple. Ifall du är hungrig. Varsågod. Brevet. Va? Ja, ska du inte öppna det? Ord återkommer ju alltid. Det vet du väl. Hur kan någon veta om det här? Hur kan någon veta vad jag tänker när jag är själv? Hela mitt liv. Som jag var påhittad. En fantasi. Allt jag har gjort det här. Och allt jag inte har gjort. Precis som om allting bara i mitt huvud.
ingenting. Ingen enskild sak har någon som helst betydelse i det stora hela. Och ändå kan den minsta händelse få allt att kollapsa. Så fick till slut en liten sak oändliga konsekvenser. Men var det egentligen den kedjan av händelser som Molly ville starta? Tyst!
inte dags att öppna brevet nu. Så som du upplever det. Som jag upplever det. Tror jag sitter inte på det här. Nej.